skulle gå vidare med matchen efter att den skulle avbrytas. Men nu har man tagit beslutet alltså samtliga aktörer att återuppta den här matchen. Tre och 18 kvar återstår alltså. Luleå som alltså har 1-0 i matcher med sig. Nära 2-0 i matcher nu. Och jag ser vad Brynäs ska göra i sin kvitteringsjakt här med 3 minuter kvar. Chajanova. Lyftning in, Irene Persson. Tuvik. Irene Persson. Staller får inte iväg det här skottet för en täckande Savolainen-klubba. Så är Stallet och Savolainen i nästa läge. Fint puck upp till Matilda Nilsson. 2 spelare emot. Och så är det där skottet. Det är 2:15 kvar. Timeout. Brynäs i detta läge. Maria, om du hör någonting där från Brynäs så får du gärna komma in småningom. Försöker lyssna mig till vad han sa, men jag kom in här lite för sent. Men han sa några väl valda ord i slutet där som jag kanske ska översätta. Men de vill detta. De har en plan för hur de ska komma ikapp helt enkelt. Emma Norin, inte tid och tar en pucken ur zonen. Meissner. Det är Antonsson med Tuvik inne, kedjekamraterna. Det är klart att, och nu åker målvakten i Brynäs. Nu åker Felicia Frank. Det innebär att det är 6 spelare i Brynäs. Tomt mål. För att försöka åstadkomma en kvittering med 1:45 kvar av matchen. Stalder skjuter, det är långt. Och det är ingen som täcker Sara Gran. En ganska lätt puck att fånga in här för målvakten. Publiken som ger Desina sitt stöd och den här pucken är nära att kana in i det tomma Brynäs-målet. Ny teckning är det hos Luleå-spelarna i Luleå-försvarszonen. En sån tekning, det är jämnt om det, men Luleå kommer att få en möjlighet att spela pucken i zonen. Norin fastnar på sista Brynäs-spelaren, så var Helene Persson, nu är det Tuvik. Det är 1:20 kvar. Det är Tolo som blir av med pucken, det smäller där. Ner mot Helene Persson. Antonsson. Ner med den, ut bland sina egna spelare. Vi frågar om det blir... Vi tekning på det bara. Egen zon ut bland det sina. Ner med den. Tomt mål Brynäs alltså, 6:05, 1 minut kvar. Satsar på en kvittering och det är Scott Meissner
Täckning tolo.